Ja, jag sitter här med Mikael Lwie som ni hörde alldeles nyss framförde en låt från protestsånger. En rad som jag fastnar för. Framtiden är möjlig varje dag men någon måste se till att den blir av. För det var en positiv låt faktiskt, inte sådär nattsvart bara. Nej. Kritik, kritik, kritik utan man kan göra något åt det. Denna sång är en beställningssång mm -hmm. från norska LO. Norska LO skulle ge pengar till socialdemokratisk ungdom i Norge AUF, så att de kunde rusta upp Utöja efter massakern. Mm. De beställde Elo en sång av mig och den norske Norges Ulf Lundell, som heter Åge Alexandersen. De bad oss skriva en sång tillsammans. Det kunde vi inte, så de fick två sånger, mm. en av Åge och en av mig. Och detta är den sången. detta som jag då tänker mig att de norska socialdemokratiska ungdomarna på Utöja kan spela vid lägerelden på kvällen. Och då ska de sjunga. Framtiden är möjlig varje dag. Mm. Men någon måste se till att det blir av. Och det är ju i första hand ungdomens mm. uppgift att ta hand om framtiden. För då, det kan inte vi om ett tag. Men du, hur ser du på... Efterföljare till dig, som ändå hela tiden har hållit den här traditionen vid liv. Att mm. Mm. Eh, jag tycker att jag ser de här texterna nu i hiphop. till exempel. Ja, det är där man kan känna att det finns en väldig kraft. Vreden, humorn, eh, skarpsynen mm. finns mycket inom hiphopen. Det finns annat också, naturligtvis. Men, men det är klart att... Jag menar, det är den... En del av den unga musikscenen. Och när man är ung så ser man ofta mycket tydligt. Mm, och skarpare. Ja. Lite skarpare. Hör bättre, ser bättre. Så att, Det tycker jag du har mm. du, du är ju Det är inte bara protestsånger. När man har följt dig genom åren så har du också använt hela tiden dig själv, ditt liv, dina känslor. Du har varit så där brutalt ärlig och öppen i många texter. Eh, och Jag sa ju nu det här med eh, kvinnor... Att Du har sjungit om din rädsla för kärleken, den här sårbarheten kring kärleken. Och så har du sagt att du har varit rädd i 20 år för kvinnor. fortfarande i grunden mm. <laughs> ja, men Jag tror att... Jag läste en artikel för ett tag sen att män i min ålder brukar skylla på sina mammor. Och, mm. och, och, jag känner inga... Människor som inte har ett eller annat problem antingen med sin mor eller sin far eller med bägge... De som inte har med nån är lyckligt lottade. Va? Men, men en mamma betyder ju extremt mm. mycket. Jag, jag, min mamma var ensamstående. Det betyder att Hon skulle både vara den som höll ordning och reda och se till att man blev en ordentlig människa, men hur kunde det orsaka och ge kärlek. Att... Ja. Och den här hopkopplingen mellan att bestämma över sina barn och älska dem Fick i alla fall mig att koppla ihop detta. Va, med mm. att Om någon då visade intresse för mig så tänkte jag men hon vill bara bestämma över mig. och då stack jag. Mm. Och den rädslan har jag kvar. Nu är jag mer medveten om den. Jag har förstått att jag kanske inte alltid har, har, har rätt. Va. Men själva reflexen finns kvar, mm. även om jag kanske kan... Den, lite men, bättre. men hur ser det riktigt ut? Och det är så här att du vill bli älskad och du vill ha kärlek. Vill vi noga. Ja, det vill vi alla. Och så går du in i det här och då plötsligt så slår det här till. Så... Ja, eller också kommer det så långt att, att, utan jag drar mig undan innan dess. Alltså, mm. så fort jag, eller åtminstone vore det mycket så förr. Nu är det ju inte så aktuellt längre. Jag lever i ett äktenskap sedan väldigt många år. Mm. Och, Men det var nästan det var så starka känslor som det kunde uttryckas i ångest och panik. Oj oh ja, oj oh ja. Oh ja. Mm. Uh, mig härifrån, var fan är närmsta dörr, fönster eller skorsten som jag kan klättra upp i? Mm. Så jag slipper ifrån den här situationen. Ja, Vad jobbigt. Uh, Ja, och eh, liksom allting som är jobbigt så är det också intressant. och eh, Själv har jag tänkt att mycket av mitt sångskrivande bygger på först att jag upplever någonting ofta för att jag är nyfiken på någonting, va? Och sen tar det sig så småningom uttryck i sånger. Mm. Man upptäckte nånting politiskt och ville berätta det för andra. Mm. Man upptäckte nånting om sig själv, ville berätta det, upptäckte nånting om andra. Men Hur fick du stopp på det där rädslan? För att jag sa ju nu att jag kände igen det, mig i dig. Mm. Och då menar jag inte att jag springer och tar mig upp genom skorsten– när jag möter en, en kvinna eller kärleken. men jag tycker inte om att bli dominerad och slå någonting till. Mm. För det var ju lite det som blev ja, det den hade... andra kraften. Jo ja, men det är klart att om någon kommer in och bankar in i huvudet vill man ska vara som mm. de säger så är det klart att det är ganska rationellt att inte vilja vara med om det. Men att tro att man ska vara med om det innan det har hänt. Nej, det, blir det är lite steget mm. värre. Ja, så småningom så träffar man en kvinna som man tänker att detta är mitt livs stora kärlek. Och så känner man att den här skuggan plötsligt börjar liksom falla över mm. hela Och då tänker man, nej min själ, nu vill jag inte vara med om det här. Nu ska han springa längre. Nu måste jag liksom ta tag i detta. Mm. Och då, efter att ha skrivit många ironiska sånger om terapeuter och sånt som ville ändra på människan istället för samhället, så gick jag till sist med i samtal med mig själv. Ja. Böratt, I, terapi. Gå I terapi. Jag gick mm. med på det. Och så, och det, har jag gjort i, det gör jag inte längre, men det har jag gjort i många år i olika omgångar. Mm. Och Det har jag haft stor glädje av så tillvida att jag känner igen saker hos mig själv. Och Ibland, när jag har lite tur, så kan jag ta en liten omväg över den där stenen som jag mm. annars hade stått och bankat på. Så, här, mm. så att, eh, jag tyckte Det har varit till glädje för mig. och Det har inte på minsta sätt stått i motsats för mig mm. till min, mitt politiska mm. intresse och, och min vilja att förändra världen. Mm. Fast nu inkluderar inkluderas jag i världen. Så att jag vill ibland också förändra mig själv. Mm. Du, du har skrivit... Eh, en av dina skivor hade titeln Inställd skilsmässa för att eh, Maja, Som du har levt med din hustru så länge. Eh, ni gjorde ett avbrott. Ja, inte jag. Inte du, Hon lämnade dig. Hon skulle ut och känna hur det kändes. Ja. Ja. Hur var det, då? när man är så rädd och har tagit sats? och ändå bestämt sig för att stanna. bestämt Ja, det var ju ett klubbslag. Mm. Det var inte lätt, och, och jag var extremt ledsen. Och, men vi behöll liksom kontakten mm. hela tiden. Och så småningom så, så träffades vi och hon sa att jag vill flytta tillbaka. Du är bäst. Mm. Och då sa jag men det är för fan det jag har sagt hela tiden. <laughs> men du ville hela tiden vara med henne. Ja. Mm. För alldeles Strax ska vi nämligen prata om det här ämnet. Det är en helt underbar film tycker jag med en dotter som har filmat sina föräldrar som efter 38 års äktenskap. bryter upp. Ja. Och framförallt så, så är det då deras olika känslor just när man börjar dela på saker. Så långt kom ni aldrig. Att ni Nej. började dela upp saker. Jo, vi delade också upp saker. Det var inga problem. Nej. För då blir det ju ofta så definitivt Då blir det liksom praktiskt också blir det ja, definitivt. Jo, jo, vi var där också. Mm. Men du, det här tillit då, när man börjar om sen igen, då ska man liksom känna, försöka få tillbaka tilliten för varandra. Det är ju ett ömsesidigt arbete. Mm. Och det tar aldrig slut. Framtiden är möjlig varje dag, men man får fan jobba på det. Så. Har du några bra exempel på hur du gör? Hur du tänker? Alltså, när jag irriterar mig, blir sur, putt, arg eller möjligen ibland ilsken, så... Det, min första fråga är egentligen och du själv då, mm. är faktiskt min första fråga. Mm. Och Då upptäcker jag... Det, det gör ju inte... De problem som jag tycker illa om mindre, men det gör att jag får en något större förståelse. för mm. det. Men samtidigt gör det ju att jag tänker, ja men jag kan ju kräva också en förståelse, därför att jag tänker... Ja, men vi är nog fan rätt lika där. Mm. Alltså, varför fattar hon inte att. Eller varför, det, det måste jag ju förstå då, att det är rätt likt också sidor som jag har. Men då måste hon ju också förstå mm. att det är rätt likt sidor som hon har. Mm. När hon irriterar sig på mig va? något sånt. Va? Mm. Jag, jag har inga så här egentligen jättefina och bra recept eller lösningar på mm. hur man bygger upp en relation mm. alls egentligen. Uh. Men det är ett bra tips. Det använder jag nämligen själv också. Framförallt får man lite impulskontroll jag, jag, innan man går på och, in, och inte har tänkt igenom det. Jag, jag kom på här om dagen mm. så har jag satt vid min dator, eh, inloggningsnamn, människa, mm. lösenord, kärlek. Måste du berätta det för alla som tittar? Visst är det bra. Ja, det är bra. Kan alla komma in i din dotter? <coughs> ja, det, det, det är ingången i livet. Det är inte i datorn. Okay. <laughs> Människa och kärlek. Du har, fått, eh, du har fem döttrar mm. och sen har du en massa barnbarn. Hur många barnbarn? Jag har sex barnbarn. Mm. Hur är det? Då? Ja, det är mycket man ska hinna med. Ja, om Man vill träffa så... dem och man vill att de ska komma ihåg hur man ser ut och ja. vad man heter. Tycker att jag, jag, jag tycker att jag hinner det ganska lagom. Mm. Lite för lite. Inte supermycket för lite, men lite för lite. tycker jag. Men det verkar som om de gillar mig. Mm. faktiskt Både mina barnbarn och mina barn. Mm. Och Det är jag oändligt lyckligt, ja, är glad och tacksam för. Mm. Och min fru. Och din fru. nu också, Det är underbart. En jag. Ja, jag inställd skilsmässa. Det är tycker jag, ett bra, en bra titel. Verkligen. Ja. Eh, du har ju varit parhäst. De yngre kanske inte vet hur nära ni var. Björn Afzelius och du. Han dog för ett antal år sen. Nu är han uppmärksammad i en bok, som jag pratade om nyligen, en pjäs som gick på Stockholms stadsteater, och nu kommer en film där du också är med. Eh, och du har, Han har dessutom testamenterat sin gitarr till dig. Det här måste ha varit ett stort tomrum. Jag fyller det med drömmar. Alltså, jag tror det var Senast i går Så drömde jag om Björn. Att vi skulle ut och lira. Så där. Och jag drömmer väldigt ofta om mm. honom, och jag har honom också delvis på mina axlar. Så där, Ja, det tycker jag inte vad du ska göra. <laughs> han är med hela tiden. Han är, han är väldigt mycket med och, och, och en gång så träffade jag också två kvinnor som, som påstod att de samtalade med Björn. Mm -hmm. Du var ju lite avundsjuk på honom för han hade sånt kvinnotycke. Så det var bara... ja, här... Kvinnorna såg bara honom och inte dig. Var det så? Nej, jag kan inte säga att jag var avundsjuk. – Var det inte av? – Lite, Nej. kanske. – Men du sa att de hade... ja, de, blickarna de, var riktade mot honom? – Ja, kvinnorna var mycket förtjusta i Björn och det är de fortfarande. Och eh, De här kvinnorna de hade samtal med Björn och de sa att Björn gärna ville prata med mig. Så att jag var hemma hos dem för att prata med Björn. Jag tänkte, det där tror jag du skit på, men, eh, men jag kan få fel. Kök med, dig med Men Björn var inte där. Du har honom i dina drömmar. Det tycker jag är härligt. Du, eh, turné ska det bli, eh, över, inte, bara, inte bara runt om i Sverige, utan även i Skandinavien. Jag turnerar ja, i Danmark och Norge. Och Sverige. Ja, mest i Sverige, näst mm. mest i Norge. Mm. Lite i Danmark. Jag har premiär den 5 mars i Kungsbacka. Mm. Så är det sagt. Det är bra. Ja, det är –Och Du kommer att vara högaktuell... Jag har min med dina nya texten. skiva med mig. Ja. <laughs> Protestsånger ska ha. du framföra. och Det laddar ju upp. Det blir ju väldigt spännande, det här valet. Jag är mycket engagerad. Jag har mina åsikter förhållandevis klara. Jag kommer att jobba hårt för att påverka utgången. Jag har ju inga krav på mig att vara opartisk så alltså, att jag får ju säga vad jag vill. Va? Men, när jag skulle göra konsertprogrammet häromdagen, och gärna ville ha med alla mina nya låtar mm. så jag fick spela dem mm. för publik såklart mm. och sådär. Så när jag tittade på listan så tänkte jag, men det här står de ju för fan inte ut med. 15 politiska låtar streck, och inte jag heller va? Så då blev det lite kärlek också? Så att, Ja, jag börjar om från början, och visst finns det en hel del nya låtar men det finns också en hel del som man känner igen och en del som handlar om annat. Mm. Det låter bra. Man måste ha det där med också. Det är också livet och människa. Det, är det. Det, är det. Tack så mycket. Lycka till på turnén. Vad trevligt att du kom hit. Jag är glad att jag fick komma. Mm. Tack. Och inställd, Skilsmässa inställd var titeln på eh, låten. Men Nu ska vi prata om en skilsmässa som blev av. En fantastisk dokumentärfilm. Dottern har filmat sina föräldrar. Ni ska få se ett klipp härifrån, filmen. Att skiljas. Jag hade hoppats på att vi skulle äta tillsammans och ha lite trevligt. Så var min tanke. Men, men då blev det inte så. Och det är mycket annat som inte har blivit så.